Hej, hette Asa fra websene Synergy. Jeg får i hesson klippen at fortelle om en nødja funke som kommet i Office 2006, Office 2012. Jeg arbeider her i Office 2012, men i Office 2006 det nesten lykke. Til så at man arbeider til dømes ved dokumenten, så det så at man har brug for det samme dokumenten av og att hitta ui, att rockna på, eller att omskriva och så framvägs. Det kan vara fundarfrasökning man brukar som en skabelon och så vill man gärna ha det systiskt fundarfrasökning fram. Och vanligtvis så vill man så föra in filer och upp och leta sig efter sig fundarfrasökning som man har senast nå. Hvert var det någon väg, hvert var det glömt igen. Och det kan nog nekom för en rätt länge väver man letar efter sig fundarfrasökningen. Hvis en fundarfras man ofta brukar så kan man ställa fyra filer och nytt och i senaste och så letar man helt efter henne. Här är det senaste dokumenten, men hvis du något längre du skriver en fundarfrasök så vill hon läsa vara helt. Och istället för kan du så göra det att du kan trycka på knapparna här. Hvis det är tyngderna som du ofta brukar kan du ha helt överst uppe vi att trycka på knapparna så vill hese dokumenten alltid ligga överst och så tar dokumenten som du annars producerar tar för ner efter ur rätten här point. Du kan så vanligt brev du kan ha ett fullt vi breven som du vanliga brukar men det är ganska smart att ha det allra viktigaste här point som du brukar ofta. Så kan du till dömes välja fundarfrasökning och nu kommer fundarfrasökningen fram. Och det är nog så smart att du släpper fra så kan du bryta den och så gemsam och så kan du gå i mannen här som du vill ha. Näst för så först du så fram senaste så vill du få här skabelonerna fram att det här och det är rätt smart. En smart funktion håller det som är bruker rätt. Det var det. Tack för det. Bye.